Vilken hejarklack. Kan inte hoppa på fotboll nu, va? Det ska du inte spela. Jag ska vara den lugna rösten här idag. För att jag har jobbat väldigt mycket med SVT och Sveriges Radio där uppe. Och det är fantastiska lokaler, ska ni veta. Och det är fantastisk utrustning. Mycket bra. Men det viktigaste är att de som sitter här just nu bestämmer. Inte personalen faktiskt, för de är ganska okej faktiskt. Men det är de här som bestämmer. Och de som gör den här agendan som ska ut härifrån. Eller hur? Jag hör inte. Ska de ut härifrån? Ni hör ju inte. Nej, och då är det så här att jag är här i egenskap av Ulf Beiersham nu. För att knapptryckarna, som är det partiet som vi håller på att försöka få in i riksdagen, är inte riktigt ett vanligt parti. Vi har ju bara en funktion. Vi vill ha folkomröstningar. I alla viktiga frågor, som NATO till exempel. Har ni hört talas om dem? En fredsorganisation med atombomber. Brukar gå bra det där. Hörrni, vi har gjort alltså lite omröstningar inne på knapptryckarnas tryck och tryck på Facebook angående SVT. Och vi frågar så här, ska SVT vara tvungna att låta allmänheten komma till tals varje dag mellan, ja, ett visst klockslag, typ 1 till 2 timmar med en helt öppen debatt med våra myndigheter? Och där blev det 99%, säger jag! Undrar varför de inte vill ha en folkomröstning om den frågan, det kan jag säga. Och det är några tusen som röstar. Sen har vi en annan fråga här. Ska vi ha den obligatoriska tv-licensen pröjsad på skattsedeln? Där säger 97% nej. Vad säger ni om det då? Ja, ni säger ja, eller hur? Ja, roligt det där. Sen nästa grej här då. Ska vi överhuvudtaget ha en skattefinansierad television på något sätt? Ska televisionen vara fri? Ja, och då kommer vi till den sista lilla grejen som vi sa här. Ska vi se här, det här är en rätt bra grej. Det här är ganska läskigt faktiskt. Precis som alla andra. Vi måste ha ett eget ansvar. Ska journalister hållas ansvariga när de sprider information som inte stämmer? Ja! Eller hur? Ja! Men det tyckte jag fortfarande var lite klent. Alltså, visa nu att de har lite patte här. Ska det vara så? Ja! Ja, de ska ställas till svars. Om inte jag går ner här kommer jag att stryka, tror jag. Tack ska ni ha. Snälla, snälla, lyssna på vad jag säger. Frihetsnytt kan existera tack vare att det är ett litet antal människor som varje månad ger gåvor via Swishen bland annat. Var en utav dem som ger såna här gåvor. För det är så som vi möjliggör en bra nyhetssida. Det spelar ingen roll om det är ett litet bidrag. Det är bättre med ett litet bidrag än inget bidrag alls. Och till er som har bidragit, tack så otroligt mycket. Jag tackar verkligen från hela hjärtat. För det är det som möjliggör för oss att överhuvudtaget kunna existera. Så sätt in ett Swish-bidrag. Tack på förhand.